Linus och draken. Hej då Linus, hej. Hej vad? Jag pratade med Linus. Han var i Ryssland. Det var så tre kossar hade rymt från sin hage igår. Bonden var alldeles förtvivlad. Han kunde inte hitta dem. Så Linus fick flyga dit med draken. De hade gömt sig i en grotta. För att de var vettskrämda. Det var ju så att vargen hade varit i närheten. De hade knappt vågat hitta ut kossorna. Men nu var de tillbaka i hagen och betade precis som kossor ska göra. Vad skönt va? Pojken som blev rik. Den här är väldigt tänkvärd. Hur är det där med pengar egentligen? Det var en gång en man med sin hustru som var rika som troll. De hade så mycket pengar. Och de ville bara ha mer. Men de lurades. De gjorde alla möjliga knep för att lura pengar av andra människor. Och de räknade sina pengar hela dagarna. Och de sa till sin pojke Jöns. En dag ska du få ärva våra pengar. Och då ska du inte kasta dem i sjön. Mamman kunde säga, titta allt slit vi gör för att få de här pengarna. Lär dig nu Jöns hur man gör. Men det blev bara värre och värre. Och de räknade pengarna hela dagarna och lurades och lurades. Så till slut kunde de knappt. De hann inte ens äta eller sova på grund av alla pengarna. De blev väldigt sjuka och dog. Och Jöns fick ärva alla pengarna. Han var väldigt, väldigt rik. Men han tyckte inte om det där. För att de hade bara fört med sig olycka. Och han tyckte att de där pengarna hade ju bara någon lurats med. Så han ville absolut inte ha de där pengarna. Så han gjorde det han inte fick göra. Han tog alla pengarna och slängde dem i sjön. Men innan han gick så sa han. Om det är någon peng som ska jag ha. Då vill jag att den kommer upp nu. För det ska vara min lyckopeng. Så kom det upp en guldpeng. Och han sa att det här måste vara då en lyckopeng. Så han stoppade den i fickan. Men han var ju alldeles fattig nu och ensam. Så han gick in till stan. Och sökte jobb hos en köpman. Och började jobba i köket. Han skalade potatis, hämtade vatten och ved. Han fick slita där fast han bara var en pojke. Köpmannen skulle en dag ut och segla och hämta saker för att ha i sina affärer. Och frågade alla huset om det var någonting som han ville att de skulle köpa med sig till dem. Alla ville ha tyger och godsaker, smycken och sånt. Men Jönsson hade ju bara den där lilla guldpengen och sa... Här, du får köpa vad du vill om det räcker till någonting. Köpmannen tittade på den där lilla guldpengen och sa. Ja, jag ska se vad jag ska göra. Men han lovade att köpa någonting till Jöns. Han seglade iväg och reste över hela världen. Och packade sitt vackra skepp med massor med fina tyger och olika smycken och saker som han skulle sälja dem. Innan han skulle åka tillbaka så kom han ihåg att han skulle ha någonting till Jöns. Och han hade ju glömt att köpa någonting till honom. Men han såg en gumma som var på en katt precis som han stod betraktad det vackra skeppet köpmannen ägde. Och då sa han, gumman där, kan jag få köpa din katt? Ja, sa hon, den här, jag har så många katter, du kan få den billig. Och så fick hon guldpengen som Jöns hade, hans lyckopeng. Han tog med sig katten och de började segla tillbaks hemåt. Men det blev storm och det blåste kraftigt. Så skeppet var nära på att förstöras med de starka vågorna. Och de fick gå i land och vila sig där. Sjömännen var alldeles sjösjuka. De fick vänta där ett bra tag. Köpmannen, han blev vän med borgmästaren. Och borgmästaren bjöd honom att äta middag. Och det var väldigt vackert där. De hade sidentyger och guldtallrikar. Och alla var väldigt förnäma och fina av sig. Men någonting tyckte köpmannen var underligt. Alla hade ett risknippe på bordet. Och han frågade, men varför har ni risknippen på bordet? Ja, sa han, det är för mussen så att de ska låta oss äta i fred. Mycket riktigt. Efter bara en liten stund så serverade de maten. Och det kom möss. Och inte bara hundratals utan tusentals med möss. Och de kröp upp på borden och försökte ta maten. Och människorna slog med de där risknipporna. Och försökte äta samtidigt. Och ibland så slog de ju människor också. Oj förlåt! Aj, men, oj. Det var alldeles omöjligt att äta i fred.
Men köpmannen sa, men varför tar ni inte bara fram en katt? En katt, vad är det för någonting? Så köpmannen sa åt någon att gå och hämta katten. Jag kom tillbaka och ställde den katten på bordet. Och mussen försvann och blev iväg. Och gömde sig i sina råtthår. Alla kunde nu äta i fred och de tyckte det där var helt underbart. Och att de aldrig hade vetat att det fanns en katt och att mussen var rädda för katter. Så då sa en, jag vill köpa den där katten. Och den andra, nej jag ska köpa, ja. Och alla ville köpa den där katten. Och så köper man den. Om ni ger mig en säck med pengar så ska ni få köpa katten. Och det gjorde de, samlade ihop en hel säck med pengar. Och de var så nöjda. De sa att få äta i fred, det är värt alla pengarna i världen. Efter bara någon dag så kunde köpmannen segla tillbaks i sin hamn. Han tog med sig alla godsaker och smycken och tyger och fina saker till alla människorna som de hade bett om. Och till Jöns gav han hela säcken full med pengar. Och Jöns sa, den här säcken ska jag behålla. För det kommer vara mina lyckopengar nu. Och vad han gjorde av med alla pengarna, det är en annan historia. Slut! Ja, vad tycker ni själva, barn då? Ska man luras för att få pengar? Hur är det där egentligen? Svår fråga, va? Det kanske börjar bli dags att ni förstår varför Linus är ute och flyger med sin drake och beskyddar alla oss. Men det får bli nästa gång.